Jag heter Rickard Alfredsson och jag jobbar som Group Procurement Controller på Atria. Och det innebär egentligen att jag jobbar med att ta fram verktyg för analys av våra inköp. Dessutom jobbar jag väldigt mycket med att effektivisera själva inköpsprocessen. Jag skulle vilja säga att det mest utmanande med att arbeta med inköp är förmodligen att spelplanen förändras hela tiden. Det gäller hela tiden att vara lyhörd och lyssna av vad som händer där ute och att anpassa sig. För det som är sanningen idag behöver absolut inte vara sanningen imorgon. För mig är det otroligt viktigt vad företaget sysslar med och vad som är dess mission. Att säkerställa att det vi gör är schysst, att säkerställa att det vi gör är hållbart, att säkerställa att det vi gör berikar och utvecklar enskilda individerna. Det är otroligt viktigt för mig och jag tycker att det är någonting som man alltid ska titta på när man väljer sin arbetsplats. Jag skulle vilja säga att det som verkligen kännetecknar Atria är att man som individ förväntas ta det där lilla extra initiativet, ta det där extra lilla steget som gör att man utvecklar det område man arbetar inom ytterligare ett steg. Och det tycker jag för mig är det som verkligen gör skillnad.